Jag ska förenkla här och då måste jag hitta minsta gemensam nämnare och det blir 35. Så jag multiplicerar den nämnaren med den nämnaren så jag multiplicerar med 7 där. Och då måste jag multiplicera med 7 upp i täljaren också. Och här multiplicera med 5 och likadant i täljaren där med 5. Det jag får då är följande 7B genom 35 plus 10B genom 35. Sätter på gemensamt bråksträck 7B plus 10B genom 35. Det här blir då 17B stycken B genom 35. Sen så går det inte förenkla mer här.